Om du har ett antal sensorer men vill komma igång med IoT, då kan de här wizard-noderna vara något för dig. Häng med, ska jag berätta mer. De här wizard-noderna, de är perfekta för att hämta data ifrån standardsensorer utan att påverka det befintliga systemet. Man kan alltså ansluta en standardsensor, till exempel analoga och digitala givare, direkt till de här enheterna. De överför sedan mätdata trådlöst till en gateway som i sin tur överför mätinformationen till en molntjänst eller en annan applikation som du har där du kan hämta ut mätdata som du behöver. Då det här är IoT-teknologi så används ett protokoll som heter MQTT för att hämta data ifrån varje enskild nod. Och MQTT finns i de flesta styrsystem och IoT-applikationer idag. Den gateway som säljs till de här LoRa-enheterna, den kan dessutom koppla upp sig säkert med hjälp av VPN-teknologi till ditt system så att du inte riskerar intrång ifrån obehöriga. Och förutom MQTT så klarar även gatewayen JSON om du har det i din applikation. De här noderna, de är IP66-klassade och de kommunicerar med hjälp av 868 MHz-teknologin som används i LoRa-nät. Initialt kommer de här sensornoderna att finnas för LoRa Private, men de kommer naturligtvis även att finnas för publika LoRa-nät inom kort. Och för aktuell information så tittar du vidare på vår hemsida under produkter och IoT. De här sensornoderna, de är IP66-klassade och monteras mot underlaget med hjälp av de här fyra fästöronen eller de inbyggda magneterna som gör det lätt att sätta den här på ett magnetiskt underlag. De här sensornoderna drivs som sagt via batteri, men det finns också möjlighet att ansluta dem till exempel en solcell där man har möjlighet att spänningsmata dem direkt mot en solcell. Sensornoderna är miljötåliga, klarar minus 40 upp till plus 75 grader. För mer information om LoRa och de här Wizard-sensornoderna, läs mer på vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack och hej!